Jonna. Jonna. Och då säger att du ska ligga så in och utan höjda extra sand. Ja. Och så får du en annan skräckvar som höskar till min person. Som höskar till person? Ja, det ska vara en smartur och brutlir, men först och främst skulle det vara bojlig. Jo, man ska in i äktenskapet, ja. Ja. Och så säger man att det är en kyrkan som man kan renna utav. Så tar man er stångt runt i äktenskapet så man måste kunna sparka hornen upp i går. Alltså skåpshornen. Renonta. Runaway bride. Runaway groom. Yes. Runaway bride, runaway groom. Ja, ja, ja. Ska vi börja bulja ändå? Ja, ja. Alltså, börja bulja och ändå bulja. Och ändå här östna. Det är riktigt med alla som Oslo pengar. Nej. Ja. Alltså, det är 495. Gå snäck procent för att tacka till sig. Gå snäck för MG. Oj, hej, det är bara lite. MG är 100 kronor och tacka till sig. Alltså, vi ryger ner i Neivamor 35 kronor. Nu har du studerat. Och jag ska hava 500. Du har inte trodde att du bara handelsmän är det omoral. Gräske mytologin allt det där. Här är det godrum för svint, svik och svintel och handelskap. Till den samme godrum. Så det här snor sig allt om det samme om man snuta för. Det är extra trångt. Vad ska man tro att det är dörr slankeskinn som liksom bara klämmer? Ördeliga. Kvällar slankeskinn. Det är faktiskt att få 2 euro. Det ser ut som hittbarn i östen. Här var så till hittbarn. Allt man säger om tyckan ska handla det. Det är inte klokare än frisörerna. Du tar man är 8 barn och så kör du vi 2 måste gå. Det är faktiskt en rätt kalkulär. Yes. Ja, men heter han håll då. Han tar håll då. 500 kronor är en stor pengar det där och vrittlo kostar jag vet inte vet att tvattle och blopper och fjatt och fjatt. Det är sån feminin terror. Och så ska jag kvar andra. Men lugna mig. Jag tänkte att det ska stå på där vet du. Jag alltså jag ska se men det är stort labb där men att det temperaturen vet. Det är rockniskt kallt alltså. Det är nästan. Men alltså det är så kyligt. Ja.